Hallå och välkomna till Tes fredagsspecial. Nu har precis kusin och hans familj kommit från Stockholm. De berättar om oväder och regn och allt jädra skit. Och här så skiner solen och är blå himmel. Det är helt otroligt. Med tanke på att midsommar, då regnar det alltid. Men vi verkar ha tur. Och första maj så ska det också alltid regna, men det gjorde det inte heller. Så ska vi väl ta äta lite snart och sen ska vi iväg till Funkibator och ha lite midsommarmiddag där också och spela lite frågesportspel som jag har lyckats få och lite olika saker, träffa folk där. Så detta blir min midsommar, så midsommar på två ställen kan man väl tala om, kan man väl säga. Riktigt skön värme faktiskt. Så det, nu vet ni vad jag ska göra denna helgen. Har riktigt trevligt, och igår så var jag med några kompisar också som vi spelade massa olika roliga spel tillsammans, och vi var ute och spelade riddarspelet och vi var ute och hade det jättetrevligt. Och då var det också väldigt fint och vi hade tur med vädret där också faktiskt. Så det var jättetrevligt. Vi försökte grilla, engångsgrillare, ingenting att ha. Det gick inte att tända den ena, den slocknade kan man säga. Så att köp en riktig och använd tändvätska, det är alltid det bästa. Ja, men då så, jag checkar in en snabb TS fredagsspecial. Och nu ska jag hjälpa till här hemma. Så bara ni får det så bra och jag får det så bra i midsommar, så är jag nöjd. Och glad midsommar.